Alley for the eagle. Hello, the eagle. Let's go B. Hey, shut the fuck up! Det är en chock! Jag vet inte något på det här spelet. Men fan fan rita! Rush in, någonting gång och film Algar på en fred. Jär, bästa. Jag hoppar ner. Jo! Push, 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 high noon somewhere in the world. I look at him being 400 to be 911. You can have. I did do it. Yes, let's go. Oh, I'm ready. What the hell? Kill us. What the fuck? Snake, what happened? Snake! Snake! Objective. Oops. Jag kan inte se bomben! Yay! Han hittar in i smoket sist. Men det är bomben då? Till det? Till det under? Ja. Han hittar in i smoket! Jag sa ju att han var där! Ah, fuck. What? One without taking any casualties. Ge min chat så kommer ju, vad heter det, professional meat, I just saved you by killing cheese. Vänta lite. You just saved yours by killing cheese. Jag ritar din enda före det till vänster, cheese, kan tagga 25. Not know about that one. En till det direkt, någon som bakar. Vänta, du spelar med Charmy på, du vet. Ja, men jag... There's the beef here, the mask var ju basically dead prime. Fem breaker ju fort, va? Och jag tyckte... Åh, det är hon. Happy. Kom förbi. Det är död på sig. Dally död. Kom in. Yahoo! Wow! Oh, this. You guys suck! Oh my god! I mean, 50. Honestly, dude. Oh, here, huh? I thought it was okay. In this day and age. Thank you for watching my CS montage. I hope you enjoyed.